Ojsan, nu har det stökat till sig lite i min kurs. Så här är det att i moment 1 så hade jag ett forum för SOP-rapporter. Och här har det också råkat komma in lite grann som egentligen skulle ligga i ett forum i moment 2. Så jag skulle behöva kopiera de inläggen till en helt annan plats, men jag vill inte liksom ha med allting. Det kan gå att göra, men man får trixa lite grann. Och det jag gör i så fall, om jag vill flytta delar av en diskussion från ett ställe till ett annat, det är att jag får flytta hela, eller kopiera hela diskussionen och sen så ta bort det som inte ska vara med. Så jag gör så här, jag tar och klickar på moment 1. Och här markerar jag den diskussion som jag vill splitta upp i två diskussioner. Och sen väljer jag åtgärden kopiera till. Och så väljer jag att jag vill kopiera den till moment 2. Och att jag vill ta med svar och inlämningar. Här nere, svar och inlämningar. Och så klickar jag på kopia. Och det som då händer, det är att jag i moment 2 får en fullständig kopia av den här diskussionen. Alla tre inläggen som fanns. Och sen så kan jag helt enkelt göra så att jag plockar bort, markerar och plockar bort de trådar som inte skulle vara i moment 2. Så att på så vis så kan man ibland lyckas splitta upp en diskussion.